Vi befinner oss i en pandemi. Det vill säga i en global hälsokris som påverkar människors liv, hälsa och framtid. En kris som kan hota vår ekonomi och vårt välstånd. En kris som lamslår hela vårt samhälle. Så det är klart att situationen är allvarlig. Och I det här läget så talas det om att använda mobilspårning för att kartlägga hur människor rör sig i samhället, för att kunna komma fram till lämpliga åtgärder mot smittspridningen och för att kunna få en bättre förståelse om hur smittvägarna i vårt samhälle kan se ut. Och I det här sammanhanget så talar då både EU och den svenska regeringen om anonymiserad mobildata. Det vill säga mobildata som inte kan kopplas till någon enskild person. Utan där man betraktar anonyma enheter som rör sig i samhället. Och Folkströmmar, resmönster med mera. För att kunna sätta in mer effektiva åtgärder mot smittspridningen. Och Det här det kanske är nödvändigt. Det kanske är effektivt och det kanske står i proportion till den fara som vi nu står inför. Men om detta ska ske så är det några saker som är viktiga att tänka på. För det första att det verkligen handlar om anonymiserad mobildata som inte kan kopplas till enskilda användare. För det andra. Varje gång en ny form av övervakning införs så är tendensen att eh, det brukar sluta med att den permanentas. Att den blir kvar. När myndigheterna och politikerna har insett att de kan ju faktiskt ha annan nytta av den information som samlas in. Så får det inte bli den här gången. Om man ska använda sig av mobildata för att spåra och stoppa smittspridningen. Ja, då måste det finnas en klar slutpunkt. Då måste vi ha politikens uttryckliga löfte för att den upphör när krisen är över. Det är en förutsättning. Och den tredje punkten. Det är att detta måste ske fullständigt transparent. Vi måste veta hur den här datainsamlingen kommer att gå till. Vilka data som samlas in och hur dessa data kommer att användas. Och när det är gjort, ja, då tycker jag även att myndigheterna bör dela med sig av sin data, den insamlade datan, av sina analyser och av sina slutsatser. För det är inte bara staten och myndigheterna och politikerna som står inför svåra beslut. Även vanliga människor måste fatta beslut som rör hela deras framtid, hela deras eh, ekonomiska välstånd, hela deras livssituation. Och I det läget så är det viktigt att ha tillgång till så god information som möjligt. Och Därför bör denna information delas även med folket. För att sammanfatta. Om man ska använda sig av insamling av mobildata, då måste de vara anonymiserade. Då måste verksamheten upphöra när krisen är över. Och då måste den här verksamheten ske fullständigt transparent och öppet inför folket. Det är tre förutsättningar för att detta överhuvudtaget ska vara acceptabelt. Och det hoppas jag att våra politiker kan förstå och vara beredda att ta till sig. I övrigt, lev säkert där ute och glöm inte att tvätta händerna.